vetenskapen. En bra det. Sen så försöker vi vara där kanske vid 5 och se, det kanske börjar klart då redan den tävlingen. Ja, det kan ju vara samma regler för dem som det var för oss idag. Så kan vi börja shapea hoppet så att det är perfekt. Men om de vill ha mig klockan 6, då kan jag göra det tills att jag inte är med och shapear då ifall det faller så. Ja, det går bra. Men se till att få era mattor, för att om det blir en rolig session ikväll, då har vi inte tid att stanna och äta middag mitt i hela session. Om det är kul. Näsa är för jävligt, så vet jag. Det var så mycket som helst. Satt inför OS och igår så smackade jag sönder min näsa så att det ser ut som ett trästroll ungefär och det ska hela Sverige få se så att det blir lite pinsamt kan man tycka. Hela min karriär. Jag har kvällssession här just nu. Filma lite grann. Vi har satt det på plats. Lite inför OS-reportage. Vi får två kvalitativa timmar här i arenahoppet. Vi har lite problem. Eller problem. Det är ganska mycket vind från sidan och framifrån så vi får helt enkelt känna hur vi kan ta tillvara på den här kvällen som har givits oss. Alltså det går, det är livsfarligt. Det kan ju livsfarligt, det behöver inte vara vind men vinden kan ju komma när jag släpper lippen precis som när du kör. Jag tycker att det är farligt att slänga sig lite. Säg att det är, vinden går att chansa med även fast det är farligt men landningen är ju blankis också så det gör ju saker mindre. Svensk feeling är att det går ju chansen med vinden, men just landningen det är som ett parkettgolv is. Det är inget skönt alls att landa på. Det blåser ganska mycket här nu. Lite risk att köra. Vi vill inte riskera något så vi omlokaliserar ner till railparken och kör lite session där istället. Försöka göra någonting av kvällen. Vi roar oss så bäst vi kan. Jag vet inte hur man säger det på svensk, men vi har så gøy som det går att ha på en dag som detta. Skjønner du?
Ja, nu har vi latchat runt här och haft kul och sådär. Men nu är det slut. Nu är det fan ta mig slut. Nu är det upp! Nu är det upp LKAB-gruvan och bara slit arslet av en. Och det är fan inte kul det. Här ska produceras. Det ska produceras. Och det ska skickas till Narvik på tåg. Och sen ska det schaktas ut till hela världen. LKAB for life. Peace out.